Det förstår man. Alltså jag gillar att tina här i det här, så jag ska... Ja, vi har fan 2 semestrar, boys. Nu börjar det här med high quality gameplay från Jontabin. Du gav mig bubblan så du såg vad jag var. Det var ju synd. Ja, det är ju fan inte mitt fel att de ser vad jag är för att de... Nej, du visst. Du får väl bli osynlig. Jag pushar pointen, boys. 3 stycken turrets är on point nu. Ja, nu jag kommer. Jag kommer med mina huge soldier place. Man gör vi alla här uppe. Ska vi gå ner? Det ligger en teleporter där om du vill gå ner. Nej, men du behöver inte det, för vi är fullt. Det spelar inte. Kolla. Hopp. Jag är bara en top 500 Lucible-spelare, fattar du? Vi såg ju fan det. Jag vet inte, jag... Ja, men jag kom fortfarande till Raimann, så jag är ganska nej. Då är du för toppen. Det här var dagens... Men jag suger på Lucible. Ja, boys, nu slutar den här streamen, alltså tyvärr. Ja, hej då.